Ni är varmt välkomna och vi ska ha en härlig gudstjänst här idag. Det är tredje ljuset är tänt, så att nu så närmar vi oss. Så att jag brukar säga så här, ja, tomten han syns, men han finns inte. Jesus han syns inte, men han finns. Så att vi håller oss till han som inte syns, men han finns. Det är rätt härligt faktiskt. Så att, men idag har vi Katarina och Jonas, är det va? Som hjälper till här i lovsången. Och det ska bli härligt. Katarina har redan sladdrat för mig. Hon ska ta lite julsånger här, så att det ska bli härligt. Det är gott med lite julstämning. Visst gillar ni också, ni som sitter och tittar på tv eller app eller vad det nu är som du har på nu eller kanske lite senare. Visst är det skönt att tända upp lite ljus och få lite ljus i mörkret. Men det är härligt. Det är härligt att man kan få se det med sina ögon och så här. Men visst är det fantastiskt att det starkaste och det bästa ljuset kan få komma in och få ta sin boning igen. Att det kan få lysa upp ens liv fullständigt. Och jag hörde en som sa så här att han satt och pratade med en kompis. Och han, ja, sa han, vet du, vi lever här en gång. Nej, sa hans kompis, det gör vi inte. Vi dör bara en gång. Men vi lever för alltid. Och det är väl, vi har en god vän här nu, Kurt i Skåne, som har flyttat hem till Herren. Hans resa har nått målsnöret för honom. Och vi står med familjen här, Kurts familj. Och vi förstår att det är en saknad, vi förstår att det är... Det är svårt. Kurt var inte så gammal. Han var bara några år äldre än mig. Och en härlig broder. Jag har träffat han nere. Sist jag träffade Kurt så var det nere i Israel. Och vi bodde på samma hotell. Då. Han blev så förvånad när jag satt nere vid frukostbordet. Så kom han ner också. Nej, men är det inte självaste Alf Svensson från Örkelljunga? Så att en härlig broder, fylld med glädje. En fantastisk broder till att lyfta andra människor. Jag älskar brödrar som lyfter andra. Inte för, och liksom inte gör det för att själv liksom kanske synas, utan verkligen från sitt hjärta. Böja sig ner och lyfta andra människor. Jag tycker det är underbart alltså. Kära Jesus. Så vi ska ha en härlig tredje adventssöndag här idag. Och jag bara ber, slappna av i din tv-soffa. Ta, om du har en kopp kaffe så smutta på kaffet där. Och fram med en pepparkaka så blir du extra snäll också. Så att det är underbart att bara helt enkelt få leva. Att få vara den du är, som Gud har skapat dig till att vara. Jag tycker det är så skönt att man kan få slappna av i sin och ha en vila i tron på att vi har en frälsare som lever. Vi har en som hjälper oss. Det är inte meningen att du och jag krampaktigt ska liksom utföra hans verk, utan han säger, jag går med dig. Jag är med dig. Och han är med dig. Var du än befinner dig i livet så är Herren med dig. Jag skulle läsa någonting här också. Det brukar man göra i en inledning. Så att, jag tänkte detta här. Jag har gått lite funderat på detta med kroppen. Och det står en intressant sak här. Det står så här att de delar av kroppen som tycks oss vara mindre hedersamma, de bekläder vi med så mycket större heder. Och de som vi blygs för, de skyler vi med så mycket större blygsamhet. Under det att andra behöver något sådant. Men när Gud sammanfogade kroppen av olika delar. Och därvid lät den ringare delen få en så mycket större heder. Så skedde detta
för att söndring inte skulle uppstå i kroppen, utan alla lemmar endräktigt ska ha omsorg om varandra. Underbart bibelord detta. Och när jag läser detta så tänker jag så här, att med våra ögon så kan vi se varandras kroppar, liksom utsidan. Vi kan se, jag kan ju liksom se, när jag tittar på min fru så kan jag säga till Anna-Lena, det är vad snygga ben du har, Anna-Lena. Och hon säger, nej det är inte alls. Jo, då har du visst det, jag tycker du har snygga ben. Och, men en människa kan ju blöra med benet, va? Och ändå fungerar, va? Men det är att plocka ut levern. Plocka ut det som inte syns. Hur funkar det då? Funkar kroppen då? Nej. Alltså där finns saker i kroppen, va, som är så viktiga. Och då tänker jag så här, att ibland när man pratar om att människor har en kallelse från Gud. Jag ska säga en sak, att varenda människa har en kallelse från Gud. Varenda en. Du kan ha en kallelse från Gud att vara en mamma. Tänk på Charles och Wesley, John Wesleys mamma, som bar så för sina barn. Tänk vad denna mamma betyder. Vet, hon hade en hop med barn. Och hon kunde ta mitt på dagen, så tog hon kjolen och slängde den över huvudet, låsa på golvet, och så bad hon. Och det var inga stora hus på den tiden. Ofta så var det många personer i ett och samma rum. Men hon gjorde detta och föder fram i två av sina söner. Som stoppar hela, avfallet i England. Och sen så spriddes ut över Englands gränser. Hela England kom på rätt kyl. Frankrike hade ingen mamma som låg och bar för sina söner. De fick franska revolutionen, det blev ett blodbad. Men i England blev det väckelse. Tänk en mamma, en kallelse ifrån Gud, att be för sina barn. Förstår ni vad jag pratar? Jag känner att jag förstår Päls här. Förstår ni? Alltså att vi inte ser oss blinda på, ja, en kalla från Gud, då måste man vara pastor och så. Nej. Det finns kallelse på alla olika områden av mänskligt liv. Och du som sitter i tv, så du är viktig. Du är värdefull, du är viktig. Så att glöm inte det. Gud, han har en specialplan just för ditt liv. Han har en specialkallelse på ditt liv. Jag tror jag stannar där. Kära Jesus, ska vi bara be tillsammans först oss. Tack Herre för att du är en fantastisk Gud. Och tack att du är vår Gud. Tack att vi kan få vara lugna och trygga tillsammans med dig. Där vi vet Herre, att du Herre, du är mycket, mycket mer intresserad utav oss än vad vi någonsin kan förstå och fatta. Att du bryr dig så mycket om oss, att du bryr dig om in i minsta lilla detalj i våra liv, Herre. Tack, Herre, att det är så fantastiskt att vi har en levande Gud som vi ber till. Och vi har en levande Gud som hör. Vi har en levande Gud som svarar på våra böner. Så jag bara tackar dig, Herre, för att du är en fantastisk Herre. Tack att du har frälst oss i Jesu namn. Amen. Amen, amen, amen. Jag tänkte vi skulle börja med ett par stycken julsånger idag. Och mina tankar så här särskilt över jul, det är ju att vi mycket i vårt land plockar fram julkrubban. Många av oss gör det, och där ligger lilla Jesusbarnet. Och jag tror att i de här tiderna att Gud verkligen valde att sända sin son in i världen för 2000 år sedan. I dagsläget behövs och lyftas fram ännu mer. För att det är där ljuset finns. Det är där hoppet finns. Det är där friden finns. Det finns hos Gud. Och Jesus, han växte upp och blev en man. Och det får vi inte glömma så här i juletid. Att det var ett syfte med att han kom.
Men jag tycker det är så fint på just runt julen att man får faktiskt tänka att han kom faktiskt som ett litet barn och fick lära sig att äta, lära sig att gå, lära sig allt det som vi får göra som människor. Och en förundrad tid när Jesus kom. Men det var ljuset han kom med. Och det var med frid och med glädje och med stor kärlek från himlen. Och det får vi påminna varandra om i den här tiden och särskilt i pandemitider. Att det finns någonting att sätta sitt hopp till. Och det är Jesus. Mörkret flyr, dag.
Jesus, att vi bara får tacka dig för att du valde att komma ner till oss, Herre. Tacka dig att du valde att komma ner som ett litet barn, Herre. Tacka dig för att du fick växa upp och bli till den man som Gud hade tänkt. Tacka dig för att du valde att gå till korset för vår skull, Herre. Vi bara prisar dig, Jesus. Du är så underbar.
Jesus. Vet du, Katarina, det är en av mina favoritsånger. Den är helt underbar. Jag ryser varje gång jag hör den. Det är så märkligt att en skåning sjunger, så sjunger man inte på skånska. Jag vet inte om ni har lagt märke till det, men när jag sjunger så sjunger jag inte på skånska. Jag sjunger på någon annan konstig dialekt. Småländska. Man höjs upp lite när man kommer upp i lovsången.
Ja, kära Jesus. Ni kära tittare och vänner, ni som sitter här idag. Vilket är det snabbt att få en man till att resa sig upp ifrån sin betyg och ta och styra stegen mot köket. Det är när frun är i köket och bakar eller lagar någon god mat och man känner doften. Då så får Svensson, då så kommer jag smygande. Kan det finnas någonting? Vi har en till här, det börjar. Kan man liksom, kan man få en liten smakbit? Snälla Elstin, du behöver inte frysa ner alla bullarna nu. Vi kan väl få ta när de är nybakta och glas mjölk till. Det finns väl inget som är. Och sen samma detta här som en god middag. Jag fick det precis innan jag åkte upp här. Jag gjorde min fru något som heter kyckling på risbädd. Och den är någonting som... Anna-Lena, du är fantastisk. Alltså den är så god denna. Och hon gör den på ett mycket speciellt sätt. Och riset där, det blir... Åh, alltså det är så god, så god, så god. Och, men man känner ju doften. Så det är innan rätten var färdig så jag tar ut den ur ugnen. Jag måste ha innan jag åker vägen. Jag kommer för sent om jag ska vänta. Så hon plockade ut och så att jag fick smaka, avsmaka lite. Jag spar till du kommer hem. Och då tänker jag, vad är detta för ett konstigt kollektor? Jo, det har mycket med detta att göra. Varför? Jo, nu ska ni höra här, kära lyssnare. Det står faktiskt så här. Och det är inte jag som hittar på detta. Det är Gud själv som gör detta. Han säger så här. Det ena lammet, det ska du offra på morgonen. Och det andra lammet ska du offra vid aftontiden. Och till det första lammet, en tiondels efa fint mjöl. Begjutet med en fjärdedels hin olja av stötta oliver och så som dricker för en fjärdedels hin vin. Det andra lammet ska du offra vid aftontiden med likadant spisoffer och drickoffer som om morgonen ska du offra det till en välbehaglig lukt inför Herren. En välbehaglig lukt. Så Herren, han var noga med att det skulle vara rätta ingredienser i detta. Så det skulle bli en välbehaglig lukt. Och det är ju så, visst är det väl så, Britt, när man bakar ett bröd. Du kan ju bara ta om jul. Det krävs lite andra saker i. Får man i lite kryddor och sån här i det. Och nu är det vid juletid, då har man lite kryddor i, oftast i bröd och så här va. Jag vet broder Ove Karlsson, han har lärt mig att baka Öckerökakor. Sån här som du vet typ som en hönökaka fast det är en Öckerökaka. Oh, vad god. Och där är de här olika kryddorna i va. Och det luktar ju så gott alltså när man bakar det brödet. Så Anna-Lena gör vi har kört storbak på det. Inte nu detta år men jag hoppas vi hinner med här nu så vi ska ta ett bak där på det också. Men Gud säger det som ger noga instruktioner till Mose. Vad som ska vara i och sånt. Varför? Därför att Gud vill ha något gott att lukta på. Det är rätt intressant tanke va? Och det är Gud som vill detta alltså. Och då är det så här att offer är fantastiskt. Jag tycker offer är ett bättre ord än kollekt. Alltså jag gillar ordet offer bättre. Därför att det är någonting som man kanske har fått svettas för. Det kan vara något man har fått jobba för. Det är någonting som man inte bara så här liksom man klacksback gör. Utan det är någonting som känns. Det är något som känns i ens liv. Alltså att man offrar va. Och då står det så här. Jag ska gå ner här för landning snart här på detta här men. Men jag tycker det är så bra att, och det står alltså i Filipperbrevet, så står det så här. Inte som jag skulle åstunda själva gåvan,
Nej, vad jag åstundar är en sådan frukt därav som rikligen kommer er själva till godo. Jag har nu fått ut allt och det är överflödande mot. Jag har fyllt upp sedan jag Epafroditus har mottagit er gåva. Och vad står här sen? En välbehaglig lukt. Vadå? Jo, en välbehaglig lukt. Ett offer som täckes och behagar Gud. Visst är det fantastiskt. Kan du tänka dig att med dina pengar, dina medel, så kan du vara med. Vi gör ju mycket. Om vi nu ser de olika ingredienserna, ja, det är kanske att vittna om Herren. Och det är kanske liksom att bjuda in grannen och visa på ett kristet liv. Och det finns många ingredienser i vårt kristna liv. Men en av ingredienserna är offer. För att det ska bli en välbehaglig lukt inför Gud. Så kan du tänka dig att den här kryddan som heter pengar kan göra så att det blir en välbehaglig lukt inför Gud. Det är ju fantastiskt alltså. Så pengar kan alltså lukta gott. Förstår du? Så pengar, det är en krydda i livet. Precis som... Vi blev faktiskt här i helgen så blev vi bjudna på en fransk restaurang. Åh, halleluja alltså. En fransk restaurang med en fransk kok. Och vet vad vi har? En fransk anka. Och det var den godaste anka jag ätit i hela mitt liv. Jag aldrig, och jag kan säga, jag uppväxt med en svärmor som var fantastisk på tillreda anka. Men detta, det slog allt vad jag någonsin har varit med om i ankväg. Alltså. Ja, det var så gott, så till och med fettet, det smakade så gott, så det var helt otroligt. Alltså. Och skinnet knaprigt och så, åh, vilken rätt alltså. Och den här koken, han hörde och vi satt och berömde den här. Vi var, min fru och jag och så detta par där. Och vi sitter där och äter och han hör ut i kök. Så han kommer och tittar ut i luckan där. Och vi säger, vilken anka! Och jag säger, det luktar gott i det köket. En liten korsvirkesgård ute på landet i Skåne. Där ett par har startat en resa. Ja, jag skulle vilja ta med er dit allihopa. Åh, vilken miljö alltså. Och få sitta där och äta denna goda rätt alltså. Kära Gud. Ja, jag ska inte upphålla mig med det. Men det är sånt som går till minnenas arkiv. Sånt glömmer inte Svensson inte. Halleluja, det är härligt. Visst är det gott med mat, Börje? Jag tänker att man är så välsignad som man är gift med en fru som kan också laga till. Alltså. Ja, kära Jesus. Men tänk nu på detta, kära vänner. Dina pengar, kan vara kryddan i livet. Du kan använda dem till att gå till en fransk restaurang och själv få njuta av en god anka. Men du kan också använda pengarna till att göra så att de pengarna kan bli en välbehaglig doft, en lukt inför vår Herre som behagar honom. Amen. Halleluja. Så att vill ni kära vänner som sköter apparaterna ta fram detta. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske brukar man säga. Men här kommer 5, 3, 9, 99, 77. Alltså 1, 2, 3, 5, 3, 9, 99, 77. Ta och swisha in och låt dina pengar få bli en krydda inför Guds näsa. Halleluja. Det är väl inte dumt va? Att nu närmar oss juletid. Tänk inte bara på julklapparna. Tänk på att Herren vill kanske också ha någonting att lukta på. I Jesu namn. Amen. Nu så ska vi ha en solosång här och Katarina. Och sen så Stefan, så är det efter solosång så är podiet ditt. Jag ska sjunga en sång som jag som påminner. Alltså, jag vill att ni ska ha en liten tanke när ni lyssnar på den här. I juletid så
tänka er in i att Maria sitter med den nyfödda Jesus i famnen. Och det är en liten bebis. Och tänka sig in i vad han ska få göra och bli. Och vad han är. Han är en kung. Så jag ska sjunga sången Vem kunde ana en kung. Mammor och pappor, de säger ju jämt att deras små barn är det bästa som hänt. Och du är speciell, fast du ännu är ung. Vem kunde ana en kung? En lärare, det kunde du bli. Eller snickra där hemma med far din bredvid. Eller kanske en fiskare på vågornas gång. Vem kunde ana en kung? Jag förstod det så väl när det vise kom fram och när änglarna lovsjöng ditt namn. Att vår värld ska förändras av den som du är. Därför prisas det namnet du bär. Tack Katarina, underbart, härligt, fantastiskt bra. Amen. Vad härligt att se er här. Vi får inte vara så många här i kyrkan, men vi kommer att vara väldigt många fler när det här bara blåser över. Men du är med oss där ute, så vi tackar för att du sitter här nu och är med oss. Så vi önskar och ber att du ska få uppleva och känna den atmosfären som vi också känner här. Och det är klart att Gud är ju där du är också. Men det är ju någonting att få vara samman rent fysiskt och se varandra i ögonen och uppleva varandras värme och kärlek. Så det längtar vi efter. Och det är vår bön att det ska bryta igenom här över nyår, sen så ska vi bara tuta på. Halleluja. Amen. Ja, det är mycket vi kan säga om det. Men vi är så glada i alla fall att vi kan ha den här möjligheten som församling att kunna sända ut det på det här sättet, att vi ändå kan nå ut med vårt budskap och att du ändå kan känna en viss delaktighet även om det är avstånd på det här sättet som det är nu. Men vi tackar ändå Gud att vi kan göra på det sättet. Det är inte alla förunnat att ha det så, men vi är glada för det här nere i Älmhult. Så prisat vare Gud. Amen. Är du redo för Guds ord? Jag hörde bara er i kyrkan här. Du får skrika högre där ute för att, så det når igenom. Amen, det tror jag att du är. Ta fram din bibel och nu är vi oss redo för att åka iväg tillsammans med Herren på det här orden som kommer nu. Och jag tror att Herren ska bara välsigna dig
och ge dig vad du behöver. Ibland så ger han oss inte alltid vad vi vill ha, därför att han vet att det vi vill ha inte är det vi behöver. Men han ger oss alltid det vi behöver. Och därför han vet att stärka oss och hjälpa oss på olika sätt. Idag tror jag du kommer att få både vad du vill ha och vad du behöver. Jag tror det faktiskt. Halleluja. Jag ska tala om någonting som är ju, det är lite dramatiskt ord idag. Jag ska tala om katastrofer. Ja, uscha mig, säger Börje här. Det är ingenting som vi tycker om, ingenting som vi vill ha, men jag hittar ingen bättre rubrik på det här annat än att beskriva det där som vi ibland ändå kan säga. Vilken katastrof det blev det här. Och någonstans har du varit med om det. Kanske inte sådana katastrofer som vi läser om och som vi ser på tv på andra sidan, på andra platser på jorden och så. Men ändå, det liknas ändå vid det. Man kan inte beskriva det på något annat sätt. Att det blev en riktig katastrof. Då är det så underbart med evangelium. Därför att Gud blir inte rädd när det händer sådana saker. För Gud har alltid en lösning. Du ska veta det om Herren. Att han har alltid en lösning. När du ber Jesus komma, vad kommer då? Vägen kommer. Därför att han heter vägen. Och det är ju fantastiskt praktiskt att han har sånt namn. Därför att när du ska åka någonstans, då behöver du en väg för att komma dit. Och så är det med Jesus också. Så när han kommer så kommer han med en väg. Alltså han erbjuder en väg framåt. Och oavsett vad som har hänt så kommer han alltid att presentera en lösning och möjlighet till förändring. Vi ska idag gå till ett bibelsammanhang här som verkligen beskriver en katastrof för den här brodern här som förmodligen då var en bonde eftersom han beskriver hur det är för hans liv här och nu. I Habakuk kapitel 3, profeten Habakuk, har du inte läst det idag? Hur vet du det när jag bara vet det? Det är inte så ofta vi kanske läser utifrån den, det gör vi ibland. Men här finns det en berättelse som är väldigt talande och väldigt stark som jag vill läsa tillsammans med oss här. I vers 17 till vers 19 ska vi läsa nu. Det står det så här, nu kommer vi rätt in i någonting som har hänt här. Och då beskriver han det utifrån, han bara konstaterar här. Att om vi förstår då att han säkert är en bonde och jobbar med de sakerna. Det var ju alla på den tiden kan man säga. Man jobbade ju i ett bondesamhälle. Och då beskriver han först i vers 17. Fikonträdet blomstrar inte mer. Och vinstocken ger ingen skörd. Och livträdens frukt slår fel. Och fälten ger ingen föda. Fåren rycks bort till follorna. Och ingen boskap finns i stallen. Alla säger efter mig, katastrof. Alltså, om du är bonde och det här är din näring, alltså då är det katastrof. Alltså, oavsett hur duktig bonde du än är, så är det liksom en riktigt läge här där han skulle kunna kasta in handduken för länge sedan och bara inse att jag kan inte jobba med det här längre. För att jag är ju då, jag ska skörda fikon, det finns inga blommor på dem och då kommer inga fikon. Och vinstocken då, om jag tänker mig kanske sälja lite vin, nej det går inte för det finns ingen skörd där. Och livträdens frukt slår fel, de har ju blivit helt demoniska, de är ute och slår. De här, det är ju jättekonstigt på gården här. Och fälten ger ingen föda. Och fåren rycks bort i follorna. Finns ingen boskap kvar i stallen. Alltså det här är ju total kris för den här mannen här. Och det är ju otroligt att det verkar ibland som det ena avlöser det andra. Ja, men du tänker ibland på ditt hushåll bara, att diskmaskin går sönder och så ska du ner och tvätta något. Ja, då brakar tvättmaskinen ihop och sen så går strömmen. Har du varit med om det någon gång? Att det är som att, vad händer nu? Då kan jag tala om för dig, vad du just då har upplevt, det är vad Paulus kallar för den onda dagen. Den onda dagen, det ligger i ordets liksom bemärkelse där, att det är ingen god dag. Du önskar varför gick jag upp idag? Därför att det var ju bara eländer från morgon till kvällen så fick jag uppleva detta. Och det är faktiskt så att ibland så är dagen, den kommer som en ond dag. Och därför sa Paulus innan han talar om det så säger han, bli allt starkare i Herren och hans mäktiga kraft. Och ta på dig hela Guds vapenrustning så att du kan stå emot på den onda dagen. Och det är ju alltid en dag. Det är ju alltid en på något sätt så kommer en, nej,
mitt i ditt liv så kommer en sån där ond dag. Du säger, Stefan, måste du prata om det nu? Jag har ju precis gått igenom det här nu. Kan du bara, jag vill inte ens höra om det här. Jo, det vill du visst det. Sitt kvar, för att det här kommer att sluta väldigt härligt. Men vi får erfara de här sakerna. Jag har ingen tro på att köra slalom genom Bibeln och undvika vissa versar och sådär. För att Bibeln talar om att det faktiskt ibland är tufft. Att det inte alltid är en dans på rosor, om det nu är så trevligt att dansa på dem. Men det livet innehåller, den rättfärdige måste lida mycket. Men Herren räddar honom ur allt. Och det där är ju så att vi får vara med om det. Och han som talar om den onda dagen, det är Paulus. Han fick uppleva massor av sådana här saker. Men det var inte det som definierade honom. Det är inte det du först kommer att tänka på. Att det här kommer Paulus, han som hade det så jobbigt. Nej, utan här kommer Paulus som Gud gav en uppenbarelse. En evangelium om vem vi är i Kristus Jesus. Och han fick ju nåd att liksom egentligen skriva stora delar av Nya Testamentet. Gud använder honom mäktigt. Va? Det är inte det första du tänker på att han hade det så tufft. Därför att han förhöll sig till de saker som hände på ett sätt som jag idag vill försöka utveckla för dig också. Och för mig med när vi möter olika saker. Men vi kan i alla fall konstatera då att den här mannen, han kan säga, jag har en katastrof. Och hela vägen fram tills nu så har jag med allihop här. Den naturliga människan skriver under på det här och säger, ja just det, så är det. Men hur förhåller vi oss till katastrofer då? Jo, det är vanligt för oss människor att förhålla oss till katastrofer på ganska förekommande sätt. Eller på ganska liknande sätt skulle jag vilja säga istället. Ett väldigt vanligt sätt för oss människor, för att det är så jobbigt, det är att vi vill förneka det som har hänt. Gå inte den vägen. Därför att det blir bara ännu jobbigare. Men förnekelse är en del av bearbetningen. Så att man tänker att det har inte hänt, det har inte skett. Och så låtsas sig så ingenting har hänt. Det är ingen bra väg. Men vi gör ofta det därför att vi har inte verktygen att handskas med det. Så då blir det istället. Ibland förstorar vi själva problemet. Och vi gör det så stort så att inte ens Gud kan hjälpa oss. Det är inte heller ett sätt som är bra och framkomlig väg. Sen försöker vi ibland förringa. Nej, det var inte så farligt. Nej, men det är ju fint, du har ju och där, och så börjar man göra så istället. Nej, katastrof är katastrof, det är förfärligt, det är jobbigt, och det är ingen idé att förringa det och låtsas som det inte finns. Därför att tron är inte en flykt från verkligheten, utan tron är att i en beskriven verklighet ändå hitta vägen i Gud. Det är alltså inte att man förringar det som har skett eller förnekar det eller säger att det inte finns, utan istället att man bringar in Gud och hans möjligheter där istället. Amen. En annan sak som vi gärna önskar ibland, det är att vi vill gärna förklara allting som har hänt. Och vi är superduktiga på, vissa är det i alla fall, att förklara alla möjliga grejer och analysera och hålla på hit och dit. Och skriver stora volymer om hur förfärligt det var när det inte växte det året och det berodde på det. Och det vi har behov av att få en förklaring. Alla människor behöver någon form av förklaring för att förhålla sig till verkligheten. Men vi stannar inte där, utan det finns mer att göra. Och sen finns det också det här behovet vi ibland har att försvara saker och ting. Att vi bara försvarar allt samman och säger att ja, men du vet att det är på det sättet. Och så försvarar man. Alla de här sakerna börjar på F. Och de sakerna är väldigt vanliga förekommande saker vi brukar för att liksom förhålla oss till det vi inte har någon kontroll över. Och vi bara tycker att det är jobbigt. Men Och du håller säkert med mig om detta, och fram tills nu, som jag sa, så kan du skriva under på det här. Men nu kommer evangelium, och där kanske jag tappar en del, därför att den här mannen, han är inte färdig, förstår du, utan han har förklarat nu vad som har hänt här. Men sen i vers 18 så går han vidare och säger, men likväl vill jag jubla i Herren och glädja mig i min frälsningsgud. Och så säger han vers 19, Herren är min starkhet. Han gör mina fötter som hjortens och låter mig gå fram över mina höjder. För sångmästare med mitt stränga spel. Alltså, han gör en sång av det här. Och så skickar han in det till låtsasledaren och säger, på söndag ska vi sjunga den här.
Och då så säger ju låtsasledaren, ja halleluja, vad underbart, Herren är min starkhet och under, när fick du tag på det här? Så, jo, och så reciterar han den första delen här. Jag förstår att det var inga fikontrar, det blomstrar inte längre och vinstocken gav ingen skörd och olivträdets frukt slår fel. Jag har ingen jobb längre, jag har ingen mat längre, jag har ingenting längre. Det är fullständigt katastrof. Men sången handlar inte om det, utan sången handlar om att jag, Herren är min starkhet. Han gör mina fötter som hjortens och låter mig gå fram över mina höjder. Det är vad sången handlar om. Det är inte vad omständigheterna handlar om. Men min sång är riktad mot Gud. Och min sång är gjord i en miljö där omständigheterna pratar ett helt annat språk. Och den här mannen lär oss någonting idag. Han har kommit med i Bibeln. Det har inte vi gjort. Men han har kommit med i Bibeln. Och eftersom han är i Bibeln så har han någonting att säga till oss, den här mannen. Alltså, när vi då har kommit till den punkten att vi erkänner och vi förstår detta. Det här är väldigt bökigt, omständigheterna är jobbiga. Det är så, fine, vi är där. Men det är inte, vi stannar inte där. Det finns någonting som heter likväl. Gammalt svenskt ord, likväl, eller till trots av detta. Så jag är inte färdig än. Till trots av det här så ska jag göra någonting nu. Och vad ska jag göra? Jo, jag ska bjuda in Herren i min situation. Hur gör jag det? Han förklarar det för oss. Han säger, ja, jag ska jubla i Herren. Alltså antingen är den här killen redo för att åka in med nej, ni ska komma och hämta honom nu. Och skjutsa honom till en plats där han behöver få lite medicinering. För att man kan ju tro att han har flippat. Därför att du kära någon, ser du inte vad som har hänt i ditt liv? Jo, han ser mycket väl som har hänt. Han har beskrivit vad som har hänt. Så han står inte där i någon flykt eller är världsfrånvänd. Men han gör någonting som behagar Gud. Du vet, när Alf talade här om att ge ett offer som är välbehagligt inför Gud. Då, han pratade om mat här idag. Jag blev så hungrig alltså, så kände att jag måste ha den där ankan där. För att han broderade ut det här något så fantastiskt. Jag tänkte, kära någon, det börjar lukta in i lokalen här. Vi kände, anka, kära någon. Men du vet att det finns ju det offret som han talade om här. Det finns ett annat offer också som kallas för lovets offer. Det är att när jag lovprisar och ärar, inte för vad jag går igenom, utan för vem han är. Att han är min starkhet. Alltså jag proklamerar Gud. Nu ser det ut så här i mitt liv, men jag vill ändå proklamera, du är min klippa. Du är min starkhet. Du är den som jag litar på i den här situationen. Då tror jag någonstans att där bringas det en välbehaglig doft inför Herren. För det är så vanligt att människor i kristider vänder sig mot Gud och börjar ifrågasätta honom. Var var du någonstans, Gud, när det här hände? Varför händer det här i mitt liv? Och varför sker alla sådana här saker? Det är ganska vanligt förekommande. Eller också skyller man på alla andra runt omkring sig. Och liksom för att på något sätt hitta någon slags väg framåt. Men du vet att när vi vänder oss till Gud som han gjorde i jubel och i glädje mitt i den här situationen. Det är något som händer. Vet du vad som händer? Det blir korsslutning i fiendens elcentral. Va? Ja, jag ska förklara vad jag menar. För att jag läste en artikel en gång om en ganska stor stad i Sverige. Nu kommer jag inte ihåg vilken stad det här var, men artikeln kommer jag ihåg. Därför att det var så talande. Det var så här att helt plötsligt så gick strömmen i hela staden. Det var ett korsslutning någonstans. Så hela staden bara släcktes ner, bara kolsvart. Och man sände ut sina tekniker överallt för att leta efter liksom lösningen på det här. Man höll på att hitta inte det här. Tills man hittade utanför ett sånt här säkerhetsskåp, elskåp, så hittade man lite så här muslortar. Så tänkte man, vad är det här för någonting som ligger här? Så öppnar man den. Ja, då var det en mus, en liten mus som hade på något sätt kommit åt och gnagt på någon viktig ledning där. Så att hela staden släcktes ner. Det blev korsslutning i hela stan på grund av en liten mus. Han är liksom korslös alltsammans. När jag hörde detta så tänkte jag så här. När vi prisar Gud och jublar inför honom till trots likväl allt vi går igenom.
Då blir det korsslutning i Fines elcentral. Han vet inte hur han ska förhålla sig till detta. Vad gör du nu? Vad håller du på med nu? Du ska ju inte prisa Gud nu. Du ska ju vara arg på Gud. Du ska ju inte hålla på så där. Varför gör du så här? Det är som att det blir korsslutning i hela systemet. Därför att du måste förstå detta. Att när Fine rycker fram emot dig. Och liksom med attacker, vad det vara må. Då har han en förväntning också. Han förväntar sig ett resultat av det här. Han förväntar sig någon form av reaktion ifrån dig och ifrån mig. Och när reaktionen inte blir vad han hade förväntat sig, ja, men då blir det liksom en maktrubbning i alltsammans. Och det är precis det som den här musen representerar. Han hade ju ingen kraft. Han hade ingen styrka. Men han var ganska strategisk. Han gnagde på rätt kablar där. Och hela stan släcktes ner där. Och det ser jag också när vi tänker på hur Fienden håller på. När jubel i Herren kommer från ditt liv, så bringar det förvirring i Fiendens läger. Därför att du gör någonting som han inte har räknat med. Han räknade inte med att du skulle göra. Vad räknade han med då? Jo, han räknade med att du skulle bli rädd. Han räknade med att du skulle bli arg. Han räknade med att du skulle bli missmodig. Han räknade med att du skulle få vanmakt och bara liksom ge upp allt sammans. Det var vad han förväntade sig att du skulle reagera på. Och istället så prisar du Gud och ärar honom. Då blir det korsslutning. Och då tappar han sin kraft i att fortsätta attacken på ditt liv. Därför att det är någonting som kommer som han inte hade förväntat sig i ditt och mitt liv. Och en annan sak också. Det är ju att när Fienden trodde att de svagheter som du och jag har och som han gärna vill påminna dig om. Har du varit med om det då? Ja, du är ju för dålig, du är för sjuk, du har misslyckats, du har gjort allt. Han bara rapar upp alla de här grejerna. Och så älskar han att påminna dig om de sakerna. Men när du istället gör som David, vi ska läsa om det också. Därför att när han tror att de svagheter som han påminner dig om ska hålla dig kvar i begränsningarna. Men då kan du i alla fall bryta igenom. Varför då? Till trots av dina svagheter, därför att Herren är din starkhet. Amen. En del tänker så här, jag måste vara stark nu, säger de. Nu måste jag vara stark. Nej, du måste vara svag. Därför att det är en som ska vara stark, och det är Herren. Du behöver inte vara stark, för det stod inte att du skulle bli starkare. Det stod att du skulle bli starkare i hans mäktiga kraft. Alltså, det är inte det att nu måste jag fixa detta, måste ordna detta, nu måste jag verkligen vara stark här nu så att jag inte fallerar. Nej, utan det är Herren som är stark. Han är din styrka. Det var ju det han sjöng. Herren är min styrka. Amen. Och när du prisar honom för att han är just det, halleluja, då behöver du inte vara så fokuserad på dina svagheter. Du behöver inte vara så fokuserad på allt du inte är och allt du inte kan och allt du inte har och allt det där som vi så gärna landar i. Och som Fienden gärna påminner oss om, du har inga resurser, du får aldrig till det här. Du ser väl hur det ser ut här, det är ju ingen ordning på något här. Men då prisar du Gud i alla fall, till trots av dina svagheter. Kan du säga likväl? Amen. Halleluja. Det står om David här i andra Samuelsboken 5. Står det så här i vers 6 här. Därför att nu är David på väg att erövra Jerusalem. Och när kungen och hans män tågade mot Jerusalem och jebusiterna som bodde där i landet, då sa de till David, hit in kommer du inte. Har du känt det så någon gång? Du kommer aldrig in här. Du kommer aldrig igenom här. Hit in kommer du inte. Då står det så underbart, eller jag ska läsa det andra också. Till och med blinda och halta ska driva bort dig. Jag menar, det här är liksom det yttersta föraktet emot David. Och David, han var van att möta detta. Hela sitt liv fick han möta förakt emot sig. Från det han var liten till det att han bröt igenom med Goliat och allt det där. Det första han får möta och vinna seger över är föraktet som kommer emot honom. Att han är för liten, han är för ung. Och sen så blev han för gammal. Och hela tiden fick han möta det där föraktet. Bara reste sig upp emot honom. Och nu får han möta det igen här. Där de säger, ja, men det är till och med blinda och halta kommer att klå dig.
Jag menar, tänk dig själv, om du skulle möta en blind i boxningsringen. Det funkar ju inte. Men de säger, oh, men han kommer att slå dig i alla fall. Alltså de föraktade David här. Men så står det så härligt. För att de tänkte att David kan inte komma hit in. Och då så står det i vers 7 här. Men likväl intog David Sions borg. Alltså det betyder i alla fall. Han gjorde det i alla fall, till trots av det som slog emot honom i den här situationen. Och det är det som är så underbart med Herren. När jag inte är fokuserad längre på mina egna tillkortakommanden, mina egna kriser eller katastrofer, vad det än kan vara för någonting. Det är någonting jag erkänner, det är någonting jag förstår, det här har hänt. Och det är ingenting jag försöker städa undan. Men i den situationen så bjuder jag in Herren och säger, Herre, du är min starkhet. Du kommer att ta mig igenom det här. Du kommer att hjälpa mig i den här situationen. Varför då? Därför att du är mycket större än det jag går igenom. Du är mycket kraftfullare än den svagheten som jag känner inom mig nu. Herre, du är min borg. Du är mitt fäste. Och när jag gör det på det sättet så kommer jag också att få uppleva hur Herren ordnar en väg för mig. Därför att Herren, han har alltid en lösning. Jag tittar på bröderna och systerna, Britta här också. Jag tittar på er här. Ni skulle gärna kunna få vittna här, men nu får ni inte det. För jag måste predika klart. Men jag kan väl få säga så här i alla fall. Att om ni tittar tillbaka på era liv, det såg omöjligt ut. Ganska många gånger. Men vi tittar tillbaka så förstod vi att Herren hade en lösning. I alla fall. Det såg ut att det här kommer inte gå. Men när vi ser tillbaka så... Där kom Herren med sina lösningar. Och det är så underbart att veta det med Herren. Det är därför han heter frälsaren. Jag menar, när du har problem med strömmen hemma så ringer du efter elektrikern. Du ringer ju inte efter rörmokaren. Utan du ringer efter han som bär titeln. Och då förstår du att han är här för att fixa strömmen. Vad tror du när du ringer efter frälsaren? Det gör du ju för att du behöver frälsning och räddning. Och vet du, Jesus, han bär den titeln över sig. Det är det, man kan säga så här, det är det han är bra på. Han är väldigt duktig på att frälsa. Han är så bra så att han heter frälsaren. Amen. Och när han kommer och säger, jag såg att det var katastrof här. Ja, det är därför jag kommer, för jag ska rädda dig här nu. Jag ska rädda dig ur det här nu. Halleluja. Han har alltid en lösning. Alltid en lösning. Glöm inte det, min vän. Gud har alltid en lösning. Du säger, men den ser inte jag. Nej, det är därför du behöver Gud. Men jag fattar inte det, för jag bara sitter och kalkylerar och räknar här. Jag kollar på alla grejer som har gått till skogen här nu i mitt liv. Det kunde den bonden ha gjort där. Kunde ha suttit här och bara åmat sig över det. Men istället förstod han det här. Går ändå inte att fixa här. Därför att det är ju övermäktigt. För han hade att göra med saker han inte kunde kontrollera. Och det är så det är med bönder och som jobbar med naturen på det sättet. Han kunde inte styra vädret. Han kunde inte ordna med det. Det var utanför hans kontroll. Och så är det med många saker i livet. Det är utanför vår kontroll. Och därför så går det bara inte att liksom, alltså förbereda sig för allt som sker. Jag var med nu i veckan här i tisdags. Kom jag körandes motorvägen. Då var det en lastbil som han kör före mig. Och så hade han tappat av en stor bark mitt på motorvägen. Och den barken hade ingen möjlighet att hinna se den. Och den låg där mitt på vägen. Det var många bilar som körde på den, inklusive jag. Och då kan jag tänka så här, ja, men jag körde lagligt. Jag skötte mig där, tro mig. Och så, jag gjorde inga dumheter så. Jag hade en bra bil och satt med säkerhetsbälte allt samma. Men jag kunde inte liksom, jag har inte förberett mig för någon bark mitt på vägen. Det ska inte vara några barkar här. Då kan jag ringa in liksom och klaga på Vägverket. Det ligger barkar på vägen här nu. Varför håller ni på så? Det är saker som kan hända. Ja, vad Herren har lagt en bark på vägen. Han har inte lagt någon bark på vägen. Utan, det är ju lastbilen där han inte surrar fast ordentligt. Och då kan jag också starta en vendetta mot alla lastbilar som finns och skriva artiklar om hur de inte surrar laster och sådär. Vi kan hålla på så också, men vad hjälper det? Barken låg ju där. Och jag körde på den. Ja, men rädda inte Herren dig från barken då. Tydligen inte det, för att den förstörde hela min bil nästan. Men vet du vad? Jag dog inte.
och jag står här idag. Halleluja. Det har varit lite knöligt och bökigt för mig nu under veckan här, men det löste sig, halleluja. Och jag bestämde mig redan när jag satt i bilen här, nu ska jag inte bli sur, nu ska jag inte bli grinig, nu ska jag inte bli kötslig här, utan nu ska jag prisa Gud i alla fall. Och nu finns det en väg, Herren kommer att hjälpa mig, halleluja. Och det var inte så långt bort från Lennart Åsberg, så jag kunde ringa honom och tack och lov att han var hemma och att han var vaken, så att han kunde komma och hjälpa mig. Halleluja. Så det löste sig. Det ordnade sig. Halleluja. Amen. Men och det kunde ju ha slutat väldigt illa, men det gjorde inte det. Och min punkt nu då, det är ju detta. Tänk på det, att Herren har alltid en lösning. Alltid. Jag vill mata på det här idag. Herren har alltid en lösning. Vi firar tredje advent idag. Jesus kom till jorden. Varför då? Herren har en lösning. Amen. Vi kommer fira påsk här om inte så många månader. Och då kommer vi kunna tänka på att Herren hade en lösning. Amen. Han har alltid en lösning. Alltid, alltid, alltid. Han är frälsaren. Amen. Och det är därför som du kan lita på det i ditt liv. Han kommer in med lösningar. Det enda du behöver göra, du behöver höra från honom. Du behöver höra, du behöver komma till en punkt där du kan lyssna in vad han säger. Och jag har ett så härligt bibelord, jag delade det på kanal 10 när Börje och jag pratade. Men jag kan ta det igen här. Det är ett underbart bibelställe här. I andra konungaboken 3, vers 15 och framåt här. Situationen medan du bläddrar i din bibel, den är sådan att det är fullständig katastrof här. Därför att de har torka i landet. Det finns ingen mat. Det är bara jättejobbigt. Det är pandemitider här. Och det finns liksom inget. Allt är låst och stängt. Va? Till detta kommer att moabiterna har liksom larmat för krig. Och de anfaller här nu. Och det är på gång. Så det är liksom tryck från alla håll och kanter här. Och då så förstod den kungen, han var ju så klok. Han förstod, vi måste höra från Gud nu. Det här är övermäktigt. Vi måste ha tag på Gud. Vi måste höra vad han säger. Och därför så kallar de på profeten. Och så vill de att profeten skulle fråga Herren. För det var så man gjorde på den tiden. Idag så kan alla som tror på Herren höra från honom. Men då var det så att det var profeten som fick höra från Gud. Och då gick man till honom och bad honom att lyssna in. Vad säger Gud nu? Och innan profeten kan göra detta så gör han något annat först. Han säger först så här. Hämta hit åt mig en man som spelar harpa. Alltså hämta hit en man som bringar in Guds närvaro här. Jag måste komma inför Herren nu. Och jag behöver en harpospelare som kommer och spelar harpa här nu. Det finns mycket mer vi kan säga om det. Och det kommer vi också göra längre fram. Därför att det här med att komma in för Gud, inför hans närvaro. Det är allting runt omkring mig stillnar. Allting snurret, stressen, allt det där som vi har i våra liv som gör att vi inte kan uppfatta vad Herren säger. Vi behöver komma på en plats där vi är mottagliga för vad Herren vill säga. Och ett av de sätten, det är precis som jag har gjort här idag. Att vi har prisat Gud och lovsjungit honom. Och stämt upp våra hjärtan inför Gud. Så att vi kan höra från Herren. För det är så oändligt viktigt att höra vad han säger. För han har ju en lösning. Jag måste bara uppfatta vad han säger. Och vad den handlar om. Och då gjorde de det. Och när han hade spelat ett tag här. Så står det så här. Då kom Herrens hand över profeten. Och när Herrens hand kommer över profeten så får han tilltal ifrån Gud rätt in i den här situationen. Och det står så här, så säger Herren, gräv grop i grop i denna dal. Ty så säger Herren, ni ska inte märka av någon vind eller se något regn. Men ändå ska dalen bli full av vatten så att både ni själva och er boskap och era övriga djur ska få dricka. Och i vers 20 står det, och se på morgonen. Vid den tiden då matoffer frambärs. Matoffer. Alf, ser du? Med matoffer frambärs så strömmade vatten till från Edomsidan så att landet fylldes med vatten. Wow. Du ser bilden framför dig. Du ser ökenlandskap, torka. Finns ingenting att dricka. Boskapen törstar ihjäl här. Och det finns inte tillräckligt. Alltså vatten i de här områdena. Det är ju som guld. Va? Det är ju otroligt viktigt. Dyrbart.
Och då talar Herren väldigt konkret i den här situationen och säger: gräv nu gropar överallt här. Grop i grop i denna dal. Och jag tycker det är så starkt, för jag tänker att detta är ju också Herrens test för oss människor. För när han talar så vill han att du ska gensvara. Och ibland får vi göra saker som verkar ibland, kära någon, vad ska jag hålla på att gräva gropar för? Det finns ju inget vatten. Finns ju inget. Och det är ju varmt här också. Ska bara slita och gräva gropar här nu. Vet du varför de skulle gräva gropar? Jo, när vattnet sen strömmar, det regnade ju inte, utan det strömmar bara ner så här genom dalen där och bara strömmar. Hade de inte grävt några gropar så hade ju vattnet bara försvunnit. Va? Men nu hade de gropar lite överallt som fylldes upp där, så de hade vatten när den här floden och de här strömmarna hade dragit förbi. Så hade de fångat upp där, de här vatten i de här cisternerna som de hade gjort i ordning där. Och jag har ett ord till dig, min vän. Det är tid att gräva gropar. Ja, och du säger, vad står det för? Ja, det får du finna ut själv vad det står för. Men jag kan lova dig en sak. Det står inte för att du ska gå ut i trädgården nu i eftermiddag och börja gräva. Det är inte det det här handlar om. Utan det handlar om att du får en gudomlig idé. Va? En tanke från Gud. Kanske ska jag göra så här. Och det ser lite lustigt ut när vi gör det på det sättet. Det gjorde det när Noa också byggde en ark mitt på tomma land. Va? Det såg ju väldigt konstigt ut att han gjorde på det sättet. Man tänker, kära någon, varför håller du på det här? Och det var många år han byggde på den arken. Men efter floden kom, förstår vi alla att den som var rätt ute var han som hade hört från Gud. Och så är det i det här läget med. De hade hört och förstått och respekterade ordet från Gud. Så att de smidde det ordet och gjorde om det till en handling. Och så lydde de det där tilltalet. Du behöver inte vara liksom kärnfysiker för att kunna gräva en grop. Alla människor kan göra det. Och det är inte de här liksom komplicerade lösningarna som du behöver hålla på med. Utan det är bara lydnaden till vad han säger. Och så gör du det och så fylls liksom allt det där som du behöver. Det kommer en lösning på det. De fick vatten den där dagen. Och Gud fortsätter att säga, ni ska slå moabiterna också för jag ska hjälpa er. Gud har alltid en lösning. Kan du säga amen till det? Får jag ge det till slut här idag? Kan jag ge dig 5 stycken saker för att du ska komma igenom en katastrof? Jag känner att jag talar till speciellt några här idag. Som du tänker, Stefan, varför pratar du om det? Vi är mitt inne i det här. Ja, men det är Herrens ord till dig nu. En uppmuntran hur du ska kunna komma vidare i ditt liv. 1, förneka inte verkligheten. Det är så många som gör det. De förnekar och låtsas som det inte är ett problem. Men du vet att det blir bara löjligt, va? Att det inte låtsas som det är ett problem när det är ett gigantiskt problem. Ja, men en del människor säger så här, nej, men jag tror jag är helad genom Jesus år. Och sen snuvar de och hostar och så kommer någon och säger, ja, men du låter ganska sjuk då. Nej, jag är inte sjuk så. Hela tiden. Men vi har alla mött det och så. Jag förstår intentionen att jag vill inte bli identifierad med ett problem. Absolut, det är sant. För vi behöver inte heller vara i andra diket där vi ska förhärliga våra sjukdomar och prata dem så ingen människa vill lyssna på oss längre. Nej, vi tror att Jesus är vår läkare. Men ibland så blir vi attackerade. Vi får uppleva saker och ting. Och du kanske har fått corona nu. Och du tänker, kära någon, det skulle inte jag ha fått. Gud skulle skydda mig. Och så sitter du där med corona. Det är inga problem i den bemärkelsen. Därför att Herren kommer att hjälpa dig nu. Halleluja. Vi får alla möta olika saker så länge vi bor här på jorden. Så är det bara så. Och du säger så här, men ska inte Herren skydda mig från allting? Du anar inte, min vän, hur mycket Herren har skyddat dig från saker. Om du visste vad Gud har skyddat dig från saker och ting som du idag inte vet om. Du kommer få reda på det i himlen en gång. Men du säger, men inte allt har han skyddat mig från. Nej, en del saker får du gå igenom. Men vet du vad? Han är med dig då också. Och han hjälper dig igenom de sakerna. Det är inte så att han bara säger, nu slänger han dig åt vargarna här. Nej, det gör han aldrig. Utan han är den som alltid kommer att hjälpa dig. Och på vilket sätt han än väljer att göra det på, det är upp till honom. Men en sak är vi säkra på, det är att Gud har alltid en väg. Halleluja. Amen. Alltså Gud har alltid en väg. Och därför behöver inte vi förneka. Vi behöver inte göra det. Och det gör vi inte heller. Och det gör inte du heller. Men det är 2 nu jag kommer till. Prisa Gud och jubla över honom i alla fall. Och det känns ju lite konstigt, Stefan ska börja prisa Gud. Och så, ja, pröva.
Och jag har ett härligt exempel. Jag hoppas Marie kan vittna om det när hon kommer här någon söndag framöver. Vittna om det när hon fick cancer. Och hon blev så sjuk. Alltså hon blev ju... Jag har aldrig sett henne sjuk. Hon är aldrig sjuk annars. Och så. Men nu blev hon så dålig. Va? Och läkaren, vi kom in och läkaren undersökte henne och säger så här till henne. Att vi vet inte om vi kan rädda ditt liv. Vi vet inte det. För det här har gått alldeles för långt. Det har gått för snabbt. Hon hade 5 stora tumörer i magen. Och de var som handbollar de här. Så hon såg ut som hon var i 9:e månaden. Så det var ju förfärligt alltså. Och då så vill de ju direkt försöka göra någonting och operera henne. Men då säger hon så här att nej, jag, inte nu. Jag måste gå hem först och prata med min Gud om det här. Hon är tuff, vet du. Jag vill prata med min Gud. Men den läkaren var ju inte kristen, hon var muslim. Men hon förstod ju det här med Gud. Va? Hon fattade det som sa, det har jag full respekt för. Så. Det har jag full förståelse för. Gör du det? Gå hem och prata med din Gud. Gör det nu över helgen. Kommer du tillbaka här sen? Så. Lovar du att du kommer tillbaka? Ja, jag kommer tillbaka. Men jag ska prata med min Gud. Och sen åkte vi hem. Och jag var helt utslagen. För jag tyckte det var så förfärligt jobbigt det här med Marie. Och så säger hon på vägen hem. Vi bodde i Uppsala då. Och från sjukhuset hem var en liten bit att åka. Vi körde genom stan. Och då säger Marie så här, Stefan, sväng förbi musikaffären innan vi åker hem. Jag ska in där och handla lite. Och då tänkte jag, då tänkte jag, nej, nu har det liksom flippat här. Va? För hon har aldrig bett mig om att åka till musikaffär förut. Ja, men varför ska du in där, så jag. Bara gör som jag säger, Stefan. Ja, yes ma'am. Så då åkte vi in, jag ställer mig utanför, jag vill inte gå in. Så den väntar på henne. Så går hon in och så kommer hon ut och har hon köpt en tamburin. Och så kommer hon ut med den där tamburinen där och sätter sig i bilen. Börjar redan i bilen med den där tamburinen. Så här fram och tillbaka. Och här är jag prisad. Jag vet inte vad jag kände riktigt där. Men jag tyckte det blev inget roligt. Det blev bara jobbigt. Där. Jag tyckte det var så fy liksom. Ska hon hålla på nu? Ska det bli så här nu? Så kom vi hem. Och så sprang hon runt hela den helgen uppe på övervåningen där vi bodde. Sprang hon upp med den där tamburinen där och dansade runt där och prisade Herren. Och så och tårarna bara strömmade ner för kinden på henne. Men hon fortsatte att prisa Gud och sådär. Och jag tänkte först, men Marie, varför gör du det? Varför lägger du den inte ner nu? Du är ju så väldigt sjuk nu. Varför kan du inte bara... Men hon gjorde inte det. Och så gick jag upp och pratade med henne och sa så här, Marie, vad är det här för någonting? Och då sa hon så här, Stefan, jag har fått ett budskap som är död. Jag har fått det budskapet och jag måste svara på det budskapet. Och mitt sätt att göra det på, det är att jag måste prisa Gud. Jag måste ära Gud, prisa Gud. Annars blir jag tokig. Och så hon höll på det och då kände jag att jag får hänga med på det också. Så då stack jag och köpte en tamburin också. Och sen sprang vi där och prisade Gud där uppe och höll på där fram och tillbaka. Och det blir ju nästan, för en som inte känner till berättelsen, det är ju en dårskap. Varför ska ni springa? Ni ska vara ledsna nu, ni ska ligga och gråta nu och sådär. Men det var ju ett sätt för henne att förankra sig i Herren. Och då höll på där hela helgen så kom hon till en punkt där hon sa, nu är jag redo så. Nu är jag redo, för nu vet jag, jag har fått ett ord från Gud, att jag ska inte dö från det här, utan jag ska leva. Gud har talat till mig, och nu kan vi gå åka, Stefan. Och så kom vi tillbaka till samma kirurg där, och hon var så fin mot oss och allt det där. Och sen tog de i hand om Marie, de tog bort tumörerna, och så en ganska avancerad operation. Och så säger den här kirurgen efteråt, nu har jag gjort så gott jag kan med dig, jag har tagit bort de här tumörerna. Men jag kan ju inte göra någonting åt cancern. Så. Det är ju inte tumörerna som är cancern. Utan det är vad, de har ju orsakat de här tumörerna. Så jag vet inte, Marie, men jag har gjort min del nu i alla fall. Nu får vi vara så knäppt om händerna. Nu får vi bara be till vår Herre om att han ska hjälpa dig. Och då säger Marie, ja det är det jag har gjort så. Sen gick det en lång, det här var på vårkanten i början på våren. Så gick det ju hela sommaren och hösten och allt detta. Och vi bara sa till Herren, Herre vi behöver ha besked om att Marie är frisk. Och vi kräver av dig, vi förväntar oss av dig att vi får den,
innan det här året är slut. Och så gick månaderna och allt det där. Och till slut så kom ju nyår och vi fick ingen besked. Och Maria hade gjort flera stora undersökningar till efter det här. För att kolla om cancern var borta. Man har inte fått några svar. Och sen då så gick ju nyår där och vi var på konferens på nyårshelgen där och så vidare. Och vi suckade lite grann. Vi fick ingen besked. Men sen första vardagen kom efter nyårshelgen. För det var ju helgdagar och posten gick ju inte då. Så första vardagen så dimplade ner ett brev från överläkaren, från honom. Och det brevet är daterat den 29 december. Men den kom ju inte till oss först efter nyår eftersom det var helgdagar. Så vi förstod att okej, det var postat den 29, precis innan året var slut. Och så stod det så här, bäst jag har sparat det där brevet, bästa Marie. Nu har jag tittat igenom allt i din kropp, alla tester man kan göra. Och du har ingen cancer Marie, du är fullständigt frisk. Halleluja. Amen. Fullständigt frisk. Amen. Tack Jesus. Halleluja. Och jag ser ju det att när Marie valde in Gud i den processen där. Hon var inte stark. Det var inte någon liksom, nej. Utan det var det att Gud måste vara stark i mitt liv nu. Och mitt sätt att liksom koppla med det är att jag bjuder in Herren och ger ett offer till honom. Och det offret var lovets offer. Lovprisa Gud. Du förstår, det är ett vapen att göra det. I tider och stunder där man är, det är så mycket dimmer och förvirring. Så prisar vi Gud i alla fall. Halleluja. Ja, det ser dåraktigt ut. Välkommen till vår klubb. Det kristna livet ser dåraktigt ut för världsmänniskan, för den naturligt sinnade människan. Absolut, jag håller med om det. Jag tyckte själv att det såg dåraktigt ut när Marie började. Men jag förstod att det är någonting som hon gör nu som är så viktigt för henne. Och det tror jag räddade hennes liv faktiskt, att hon gjorde på det sättet. Halleluja. Och jag måste flika in en sak till när jag kom in till Marie. Därför att sen då var hon ju frisk och allt det där. Så då flyttade vi efter det ner till Jönköping. Och så bodde vi där och då skulle hon ju gå på så efterkontroller. Och när hon kom på de här efterkontrollerna gick hon ju på dem och så. Men sen en av de här kontrollerna som skulle vi gå på. Då säger Marie så här, för då skulle jag följa med. Och säger, Stefan, var skärp nu idag. För idag det blir en attack på oss idag. Jag bara vet det så. Det kommer en attack idag. Och jag var så trött och sådär och hade ledig dag där och ville inte ha någon attack. Så jag sa, jag är med dig Marie. Jag står bakom dig. Väldigt långt bakom. Och så kom vi till sjukhuset, så satt vi där och väntade. Och så skulle läkaren komma in och prata med Marie då. Och vi fick vänta länge när vi satt där. Och jag tog med en tidning och satt och läste i den där. Så kommer hon in där och sliter upp dörren så här. Stressad var hon. Och disträ liksom, tittade runt sig. Och så bara gick fram till Marie och tittade lite grann på henne. Och sen sa hon, ja, jag heter ju så här och jag är läkare här. Och så vidare. Och jag går runt här och hälsar på alla cancerpatienterna. Och Marie, hon bara tittade på henne och sa så här, vad sa du? Och då blev det så här jobbigt i atmosfären va. Så då tyckte jag att det var väldigt intressanta artiklar i tidningen just då. Så att jag började liksom, oj, det är viktigt att läsa det här nu. Det blir så här, jag känner nu, nu är det catfight här. Och så, vad sa du? Vad kallar du mig? Så. Jo, jag går runt här och pratar med cancerpatienter. Jaha, du kallar mig cancerpatient? Så. Jag heter inte cancerpatient, jag heter Marie. Och då var det som att det gick lite upp för henne, den läkaren, va? Att hon bara liksom gjorde det här på rutin. Va? Och har du inte läst journalen så, innan du kom in här? För där står det ju att jag inte har någon cancer. Och jag är ju bara här för en efterkontroll. Jag är inte här för att jag är någon inlagd här. Nej, jag har faktiskt inte läst den. Det har varit väldigt mycket nu. Nej, så du har inte läst den då innan du kom in här. Och du bara kommer in och kallar mig för det ordet som jag hatar mest av allting. Som jag har kämpat emot här nu. Det ska jag heta nu. Nej, det var inte så jag menade, säger hon. Det var inte så jag menade. Nej, det var inte så du menade. Men det var så jag upplevde det så. Och så tittade.
Och det var ju, du kände ju själv medan jag pratade, det bara stod ju stilla i rummet där, va. Och jag hade ju inga artiklar kvar att läsa här, va? Så jag visste ju inte vad jag skulle göra. Du vet ju, ibland är det, man vill helst bara därifrån, va? Och då så, men jag kände ju sen efteråt, jag ska förklara det för dig, att då blev ju, läkaren förstod ju det här att nu har hon gjort ett övertramp här i den här situationen. Men då hade hon glasögon, väldigt stora glasögon. Riktiga cyklop faktiskt. Det gick inte att undvika. Du har glasögon. Jag ser det, va? Hela ansiktet. Det var verkligen så stora. Då säger man, jag ser att du har glasögon. Så. Ja, det har jag. Men vi säger så här då, säger Marie. Om jag skulle ta kalla dig för glasögonorm. Vad skulle du tycka om det? Så? Nej, det skulle jag bli kränkt. Jag skulle vara förfärligt om det. Ja, men du har ju precis kommit in här nu och kallat mig cancer. Det är ju en förfärlig sjukdom som jag har brottats med och kämpat med. Ja, nu ser jag det. Jag förstår precis vad du säger. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det här. Det var inte, jag var bara så ställd. Jag förstår allt det som Marie, men nu gör vi om det här. Så då fick hon göra om det här och säga, hej Marie. Och så. Och jag bara kände, när vi satt i bilen efter det här, jag var helt slut. Alltså. Jag var tvungen att gå hem och lägga mig och vila. För jag var helt färdig. Jag kände så här, vi har varit i ett världskrig här. Va? Och jag tänkte, käre gode Gud, alltså, vad händer nu? Och då så berättade man, jag sa ju till dig att vi skulle få, det är någon dag idag. Jag sa ju till dig, det kommer något idag som vi måste vara förberedda på. Och så sa hon så här, för jag kände så här, va? Nu har jag blivit frisk. Nu har jag blivit av med det här. Men nu vill fienden lägga en stämpel på mig. Att nu ska jag för alltid vara det här offret i den här situationen. Och ha det över mig. Ja, här kommer hon som har haft cancer. Här kommer hon som har haft det så. Och så vidare. Det var det jag kände. Försökte läggas på mig nu av professionen. Som liksom ska kleta det här på mig. Och jag kände att jag måste kriga mot det. För att komma vidare och vara fullständigt fri. Halleluja. Amen. Och du som har varit med och liknande. Vet du vad? Prisa Herren och lova honom. Och när du får möta en ond dag, var bara förberedd. Och bara tacka Gud. Halleluja. Amen. Kan du säga halleluja? Halleluja. Underbart. Det har varit mycket om Marie där, men vi är snart färdiga. Prisa och Gud och jubla över honom i alla fall i katastrofsituationen. Och sen sök dig in i Guds närvaro. Sök dig in i hans närvaro. Och jag har märkt i mitt eget liv att lovprisning, alltså, och jubel och härlig, bullrande lovsång är liksom porten in till den intima platsen med Gud. Det vill säga att jag får komma in i hans närvaro och stilla ner min själ och landa i hans tronrum och få uppleva det underbara tilltalet som kommer, som alltid skänker hopp och som alltid ger framtid. När Guds perspektiv kommer in i mitt liv, då vet du, halleluja. Allt jag behöver, det är att höra honom säga vad jag ska göra. När jag hör honom säga vad jag ska göra, då kommer förutsättningen för en seger som redan är vunnen genom honom. Halleluja. Amen. Vet du, ibland kan det finnas lite förakt emot lovprisning och stark lovsång på det sättet. Man säger, ja, men vi är väldigt mycket åthäver. Nej, det är ett vapen. För vi liksom rensar undan i atmosfären så att vi sen kan gå in i hans närvaro och uppleva tilltalet ifrån Gud. Kan du säga halleluja, det här är bra. Amen. Underbart. Så lyssnar du in hans tilltal och sen det sista nummer 5. Handla sen på hans ord. Gör som Maria som säger, gör bara vad han säger. Bara gör vad han säger. Du behöver inte fatta det. Bara gör vad han säger. Och när du gör vad han säger så blir det som han säger. Halleluja. Amen. Och nu är det till slut till dig då som kanske känner dig träffad. Och känner att, oj, jag är precis i det här nu Stefan. Det är precis så för mig nu. Jag upplever det så. Vi kan väl ändå säga att den här situationen vi har haft i Sverige nu under det här året. Det är ju en katastrof. Ja, visst är det det. Tänk på alla som har förlorat sina jobb nu. Tänk på människor som har dött. Det är förfärligt. Så många som har dött i den här förfärliga virussjukdomen. Tänk på de som inte har fått hälsa på och vara med sina nära och kära under så lång tid. Tänk på alla nu som alla företag nu som vacklar och som säkert inte klarar sig mycket längre till. Och de som redan har gått omkull. Det är en katastrof. Det måste vi ändå inrymma. Men i den situationen
så ska du och jag som tillhör Herren, vi ska koppla med Gud i den här situationen. Amen. Alltså mindre prat om corona och mer prat om Jesus. Halleluja. Mindre prat om alla icke-saker, allt vi fattas oss, allt det där. För det är vi experter på att prata om. Men vet du vad? Vi behöver prata om han som regerar och råder över alla ting. Han som är begynnelsen och änden. Han som är den som har påbörjat ett gott verk i ditt liv. Och som har svurit vid sig själv att han ska fullborda sitt verk för dig. Amen. Halleluja. Han är nära dig. Han finns där hos dig nu. Han är i ditt liv nu. Och du vet att det här med, som jag bara berättade runt Marie och den situationen vi hade. Det är ingenting du behöver efterapa. Du behöver inte sticka och köpa en tamburin nu. Det var bara ett vittnesbörd över liksom hennes väg där. Det var hennes liksom idé där. Det är inte det jag menar. Jag menar inte heller att vi ska gräva fysiska gropar. Det är inte det vi pratar om. Jag tror du förstod det. Jag tror du förstod att det handlar om att du kopplar med Herren. Och då ger han dig kreativa idéer om hur du ska lösa de här sakerna. Halleluja. Och de kommer till dig. Amen. De kommer till dig när du bara kommer inför närvaron och får uppleva tilltalet ifrån Gud. Det du behöver, det är att höra hans stämma. Du behöver höra herden tala rätt in i din situation. Det är vad du behöver. Och när du får tag på det i ditt liv, med ordet kommer friden. Med ordet kommer inspirationen. Med ordet kommer framtiden. Med ordet kommer genombrottet. Halleluja. Amen. Tack Jesus. Herre, nu ber vi för var och en som är med oss nu via tvn, Herre. Tackar dig Fader för att du är den som du är, Herre. Tack för att du är trofast, Herre. Tack för att du är mäktig, Herre. Att låta all nåd komma oss till del, Herre. Så vi alltid har allt vad vi behöver och kan ge till varje gott verk, Herre. Tack Jesus för att du är den som aldrig sviker, Herre. Du är den som aldrig låter oss gå tomhänta ifrån dig, Herre. Utan du har alltid ett svar, Herre. Du har alltid ett tilltal, Herre. Du har alltid en lösning för oss, Herre. Herre, vi tror detta. Vi tror det om dig, Herre. I Jesu namn. Vi prisar och lovar dig. Halleluja. Och mitt i omständigheter som inte är så gynnsamma. Mitt i omständigheter som kan vara katastrofliknande. Mitt i sådana saker så väljer vi ändå, Herre, att prisa dig, Herre, och jubla inför dig, Herre, för att vi vill att du ska vara vår starkhet, Herre. Du är den vi förtröstar på, Herre, och du gör våra fötter som hjortens, Herre. Åh, vi tackar dig för det, Herre, och du bereder en framtid och en väg för oss, Jesus, mitt genom alla dessa svårigheter och alla dessa utmaningar, Herre, därför att du är så mycket större, Herre. Vi prisar och lovar dig i Jesu underbara namn. I Jesu underbara namn. Halleluja. Amen. Förstår du min vän att du är inte vad du går igenom. Utan du är vad han säger att du är. Amen. Du är i Kristus Jesus, en ny skapelse. Och det han är i dig. Halleluja. Det är så mycket större än det du möter. Amen. Prisat vare Gud. Prisat vare Gud. Behöver du läkedom där du sitter nu. Där du är nu i din situation. Behöver du helande. Det finns helande för dig nu. Det finns läkedom för dig nu. Amen. Om du upplever att det liksom är bara sjukdom på sjukdom på sjukdom som bara väller in där. Så finns det läkedom för dig nu. I Jesu namn. Och i Jesu Kristi Nazarens namn så stänger vi till dörren nu i anden. Mot fienden och hans olika försök. I Jesu Kristi namn. Vi gensvarar inte till fruktan. Vi gensvarar inte med missmod. Vi gensvarar inte med vrede. Utan vi gensvarar med lovprisning och lovsång till Gud i den här situationen i Jesu namn. Ja, vi tackar dig för det. Att det fienden menar för ont, det vänder Herren till gott i Jesu namn. Jag prisar och lovar dig för det. Halleluja. Tack för att du kommer till män, kvinnor och barn, Herre, in i den här situationen de befinner sig i nu, Jesus. Jag tackar dig för att du bara reser upp dem från sjukbäddarna, Herre. Du reser upp dem, Herre, från hopplöshetens plats, Herre. Du reser upp dem, Herre, och du kommer med nytt mod och nytt kraft och ny styrka in i människors liv nu i denna stund, Herre. I Jesu underbara namn. I Jesu underbara namn. I Jesu namn. Jag talar liv över dig. Jag talar liv över dina njurar. Jag talar liv över din lever. Jag talar liv över ditt hjärta. Jag talar liv över alla inre organen. Jag talar liv över dig i Jesu Kristi namn. I Jesu Kristi Nazarens namn.
Halleluja. Det är någon som just nu, du har problem med din bukspottkörtel. Den haltar, den fungerar inte som den ska. Det har skapat stora problem för dig. Och jag talar till den bukspott. Jag ser den framför mig när jag står här nu. Jag ser den där. Och jag ser att den är angripen på något sätt. Men jag talar helande rätt in i den körteln där nu. I Jesu namn. Åh, vad frisk där du är nu. Var helad i Jesu mäktiga namn. Åh, Guds kraft går rakt in där nu. Åh, Jesu underbara namn. I Jesu underbara namn. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Chakalamagandi olorja kambriondia. Halleluja, halleluja, halleluja. Min vän, om du vill, om du orkar eller där du är nu, kan vi inte bara stå upp tillsammans? Du står upp där i din soffa där, kanske inte i soffan, men du står vid sidan av soffan. Och så tar vi en liten lovpris en stund här där du är nu. Halleluja, amen. Och sjunger någonting för Herren där. Ta emot ditt helande nu. Ta bara emot ditt helande. Ta emot ditt helande. Halleluja, amen. Åh, Jesus. Din lovsång, Herren är min starkhet, och min lovsång, Herren är min frälsning. Tack Jesus. Herren är min starkhet och min lovsång. Herren är min starkhet och min lovsång. Tack Jesus. Han blev mig till frälsning. Han blev mig till frälsning. Herren är min starkhet och min upplever det nu att det du har varit med om och det du har levt i, bara helt bara i närtid här nu, så har du varit med om det, så upplever jag det att, och det står ju så klart där, den onda dagen, det är en dag, det är inte det onda livet, utan det är en konkret tidpunkt i ditt liv, det tar slut nu i Jesu namn. Det kommer en ny dag för dig, halleluja. Alltså det kommer en ny dag för dig. Och en segerdag, halleluja. En frihetsdag för dig, amen. Halleluja, det kommer en ny tid för dig. Du går in i en ny säsong med ditt liv, halleluja. Jesus, amen. Jag bara talar ut över dig. Jag profeterar ut över dig i Jesu namn. Det vänder i Jesu namn. Det vänder i Jesu Kristi namn. Halleluja. Ta emot hopp ifrån Herren. Ny dag kommer, en ny dag. Och låt oss på den vara glada och fröjda oss i Herren. Halleluja. Prisat vare Gud. Prisat vare Herrens underbara namn. Halleluja. Till stark frälsning. Herren är min starkhet. Och min lov. Vi sjunger den bara här till slut.
sjung den en gång till. Prisa vare Herrens namn. Herren är min starkhet. Herren är min starkhet och min åsyn. Herren är min starkhet och min åsyn. Tack Herre att du är vår styrka och att fröjd i Herren är vår starkhet. Jag prisar dig Herre för detta. Prisar dig Herre Jesus. Halleluja. Tack Jesus. Tack Jesus. Tack Jesus. Jag läste en undersökning hur mycket ett skratt, vilken nytta ett skratt gör. Och ett rejält gapskratt förlöser 100 gånger mer endorfiner i kroppen till hjälp, alltså mot sjukdom och allting. Alltså det är starkare än morfin. Ett rejält gapskratt om dagen, håll dig frisk. Amen. Så Herren, fröjd i Herren. Glädjen i Herren är vår starkhet. Halleluja. Nästa söndag, kära vänner och kära tittare, så är Stefan tillbaka här. Vi är tillbaka här i rutan igen. Och ni är varmt välkomna. Självklart är ni det. Glöm inte bort, du är djupt älskad av den levande Guden. Amen. Vid ditt hjärta, i